Oj, ja, alltid fint att vara ute och åka med bilen och sladda lite och ja, vi får se, nu är det ju sommar så det blir inte så jävla mycket sladda. Får vi leta då ett grustag. Ja, äntligen på väg hem i alla fall och det ska bli vad fan, helt jävla otroligt. Nu ska ni få se på fan. Äntligen! Fan, det gick snabbare än vad jag tänkte. Det är helt jävla sanslöst så jävla fort det gick. Oj. Ja, jag tänkte, man blir fan religiös. Kolla här, kolla. Jag var tvungen att kanske citera en av, ja det är väl en av heavy metal världens bästa låtar. Och visst det kan jag erkänna på en gång, det är inte Sator, men det finns för kanske annan musik utanför Ludvika och Falun och Borlänge och allt vad det kan vara i vårt avlånga land. Säter bland annat, men nej, det är inte Sator. Men du, lyssna på den här och försök klura till och använda dina jävla små hjärnceller som finns. De kanske inte är många, men gör ditt bästa i alla fall. Oh, did you of earth and sea, for the devil sends the beast with wrath, because he knows the time was short. Let them who have understanding record the number of the beast, for it is a human number. Its number is 666. Åh jävlar du, den kan du lägga i förslagslådan och försöka komma på vad fan det var. Hela världens bästa hårdrocksband. Ja, det känns som jag skulle behöva ta 2 Valium och gå och lägga mig en stund. Så att jag stannar på den här lilla rastfickan och kopplar av ett par minuter. Men samtidigt så vill jag bara passa på att önska en trevlig hårdrockshelg med ett par brakare, så kan allting lösa sig. Hej!